börjar skrika. Grabbar! Upp med händerna! Därifrån! Det ser så efterblivet NLA kan vara. Vi står och spelar musik och lyfter på huvudet. We're gonna let you guys go. We're gonna help you guys. But there are C4 charges on the ground, so we are dying anyway, so... Allah Akbar! Allahu Akbar! Jävla godbögar, ha det bra. Det finns fler som oss. Nej. Han är i hemmet. Stig ut! Det var inte riktigt så han tolkade. Stick! Ja, lägg ner den på... Jag har restrainat honom. Ja men helvete. Ja men fuck det. Nej, ta med han, spara han. What? Ge rosa helikopter. Okej, Keen. Eller? Go. Ja.